När jag kommer fram till hotellet där så ringer det i min telefon igen. Och jag förstår att det är polisen, så jag går lite avsides ut på parkeringen där och svarar. Och svaret jag får då är att jag är ledsen att behöva meddela dig, men din dotters liv gick dessvärre inte att rädda. Och jag fattar ingenting och säger liksom, men vad menar du, är hon död? Ja, hon är dessvärre avliden. Jag är pappa till två barn. En helt fantastisk son här på jorden, men också en helt underbar dotter i himlen. Hon heter Caroline. Och hon blev bara 17 år gammal. Hon tog sitt liv 2014. Som förälder är det absolut värsta som kan hända. Det som blir kvar är en livslång sorg. 2008 antog regeringen ett beslut om att instifta en nollvision gällande självmord i Sverige. Ändå ökar självmorden bland unga. Så får det inte lov att gå till. Vi måste göra någonting nu.